Tack. Tre på 50 kronor. En av de få som har cash också. Ja. Vi mötte på här och spelade. Ja. Så stod det alltid en gubbe på samma ställe. Vi skulle gå in där. Ja. Och då sa jag, då köper jag på 100. Fick jag 5 lotter. Och det var en före med en kille, knuffade jag på honom. Du vill flytta på när jag ska jobba och skratta. Ja. Visst. Kom jag in och så efter matchen så står den där killen till mig. Ralf, du vann. Vann, så då. Så säger de, har du banknummer? Banknummer? Ja. Fan, vad är det här? Ja. Hur mycket är det? 27 000. Va? Ja. Va? Det är helt otroligt. Ja. Så är det vanliga tjatet om telefoner. Och sen ni som kanske eventuellt hör illa så har vi en hörslinga inkopplad så ni sätter på apparaten. Och sen ska jag tjata som jag brukar göra om vikten att vara medlem i föreningen Idrottsarkivet. Det är en förutsättning för att vi ska kunna klara av att ha sådana här fantastiska kvällar som vi har i jämna mellanrum. Ni som inte är medlemmar, ni kan ta ett tidningspaket när ni lämnar. Och sen lite reklam innan vi börjar. Nästa tisdag har vi ett äventyr i Sydkorea på eftermiddagen. Sia och Roland som berättar om sina 6 år i Sydkorea. Ni kan anmäla er när ni är på väg ut härifrån till det också. Och sen har vi nästa fotbollslegend som kommer efter Ralf, Staffan Tapper, som sitter här framme. Som kommer den 31 oktober. Det var väl det? Har jag glömt något? Nödutgångar. Nödutgångar brukar jag glömma. Och då menar jag inte toaletterna. Det är dörrarna som öppnas här.
på den här sidan. Och jag tror, Ralf, ser du duken nu? Duken? Ja, den jag har. Då kan du titta där, för jag tror vi börjar med en hälsning till dig. Ja. Tror jag. Jag satt långt in i det. Vi tränar i eftermiddags. Mycket av kvällen kommer ju att handla om Ralf som fotbollsspelare. Vi landar någonstans i vikten av att hålla det ungefär 90 minuter. 2x45 utan paus. Nu. Only for you, because they are scared that they will forget you. Well, I can tell you that's impossible. You are such a remarkable man. We played 4 seasons together at PSV. You came with the reputation as the golden header, but that was definitely not all. You were a nice guy with lots of humor, friendly, to everybody, technical gifted and very strong. You had the dream duo together with Willy van der Kuijlen, with me wandering around you two. When I think about 1975, the game PSV Ajax result says the two, you scored 4 times. With one you passed 4 Ajax players in the box, and the keeper as well. I think it was the best game ever. But I also remember the snooze under your upper lip. Sometimes, when you were irritated, you threw this to the keeper. We were lucky there were not many television cameras at that time. There is also another special moment, the game Benfica PSV. We arrived 15 minutes before the start of the match, due to the traffic. We had to change in the bus and straight from there to the field for the warming up. We had to throw flowers into the public. I have no idea why. But with that action, you strained your leg muscle. Unfortunately, you had to leave the field after 10 minutes. You felt guilty and thought we might lose the game due to you. But when we met you in the halftime in the locker room, you were at the massage table with your fingers in your ears, singing loud PSV songs. So you couldn't hear the match. Luckily, we won that game by 1-2. Ralph, it was great to have known you and to have played with you. We had also much fun together. Even now, we are still in contact, but mostly by telephone, talking about PSV, but mainly about our grandchildren, and of course, your cats. I wish you a lovely night, and we will keep in touch. Vem var detta, Ralf? Det var Harry Lupse. Hade nummer 12 på sig. Och vet ni varför att numreringen var så nu? Jag hade nummer 4, Peter Dahlqvist 3. De hade alfabetisk ordning på efternamnet. Ah. Jag kommer ihåg Ardiles i Argentina hade väl 1 i något VM där. Och Jongblod hade väl 6, man hade 8 hade de på VM-kortet. Men Harry Lupse var en hårt arbetande center. I och med att jag sprang också väldigt mycket så var det väldigt så det passade bra upp. Men han gjorde nog en 10-12 landskamper. Men en otroligt viktig lagspelare som jobbade och slet hårt. Och vi hade då, vi vann ligan 2 år och cupen 2 gånger bland annat. Så det fanns ju lite grann om. Vi kommer att komma tillbaka mycket till PSV. En stor del av kvällen utspelar sig, kommer att utspela sig i Holland faktiskt. Men vi börjar där det börjar i Degerfors, 1952. Kan du berätta lite om din uppväxt där? Kan du göra en pappa? Kära bilder på dig. Ja, du. Ja, det är jag alla 3, 5.
min fluga hänger på snyggt. Och vilka kortbyxor jag har. Ja. Han var kul ändå faktiskt. Nej, men jag växte upp. Mamma var städerska och pappa var svetsare. Och pappa var ute och reste mycket, för han var duktig svetsare i järnverket i Degerfors. Han var ute väldigt mycket och i England och Danmark och Schweiz och lite bra. Och kom hem med presenter till oss bland annat. Jag fick ett par Playboy-skor 1966-67. Jag var den enda i Degerfors som hade det. Han köpte det i Hall, gjorde han det faktiskt. Jag har två systrar också, Inger som är 4 år äldre än mig, han är född 48 då. Och lillsyran som är född 58 då. Och de höll på med idrott också. Lillsyran, storsyran var hyfsad i pingis faktiskt. Lillsyran spelade fotboll som jag då och vart värvad till Gais. Bosse Falk var tränare där då. Så spelade i Gais i några år, så det var mycket idrott då. Och då frågade vi varför bollsinne. Pappa var 15-16 med menisken gick på honom, så han kunde inte fortsätta spela. Men man såg också när man hade lite bollspel och kasta och med pilar och allt möjligt, att det fanns lite bollsinne i familjen där. Och det var ju mamma då som alltid var supporta mig och stötta mig när jag spelade, för pappa var ofta ute på resan. Men jag ska inte klaga, vi bodde 3 stycken i samma rum, jag och systrarna, och bodde i en tvåa. Så att man var till bortskämd, men jag uppskattade verkligen mycket att min familj var så nära och det var en varm stämning i familjen. Och så bodde vi 200 meter från Storvalla, så det var ju väldigt bra. Det passade utmärkt. Det passade alldeles utmärkt. Du spelade ofta fotboll med äldre kamrater och bestämde dig väldigt tidigt. Redan i 5-årsåldern lärde du ha sagt att fundera inte på min skolgång, jag vill bli proffs. Jag sa till mamma, om jag frågade om hon kunde få köpa något, så sa jag till henne, får tillbaka till när jag blir proffs. Det som var viktigt, det var en kompis som hette Marco. Han var 2 år äldre med och jag spelade väldigt mycket med honom. Och jag var så ledsen när han fick spela i pojklaget och jag inte. Jag tror personligen att det är bra att möta äldre när man är yngre. Man säger tjurligen. Det låter jävla dumt sagt egentligen. Men i alla fall när man är yngre, man möter de som är några år äldre. För du får tänka på ett helt annat sätt. Du får tänka på ett helt annat sätt då, i och med att man måste vara lite smartare när de här stora kommer att smälla på en. Så att jag tror man utvecklas mer. Jag tycker nog kanske pojklag och sånt, flicklag också ska göra så att ena år kanske de spelar med dem som är 1 år yngre, året efter spelar man med som är 1 år äldre. För jag tror det kan påverka en hel del längre fram när de växer upp. Hör ni Ralf ordentligt? Jag vet inte fan. Jag har slagit på det, hör jag själv nu. Men frågan är om jag ska försöka höja min röst och prata. Ja, jag satte fram den lite så. Jag ber om ursäkt. Ja, det gör ingenting. Det är tekniskt geni. Nej, men jag sa det att jag tycker det är bra när man var yngre att man spelar med dem som var äldre. Jag tror man utvecklas mer. För det första är man kanske lite vekare och så. Att man är smartare blir man för att få aktörer för smällare och så vidare. Så ena år kanske man ska spela med dem som är 1 år yngre och året efter med dem som är 1 år äldre. Jag tror det kan utveckling skulle kunna gå åt rätt håll då. Och redan långt innan VM 74 så spelade du VM i Värmland. Ja. Och då har vi en lagbild där. Lilla Värmlandsmästerskapet. Har ni någon mer där ni känner igen? Lasse Henriksson, pappa till Sebastian, är bredvid målvakten där i höger. Och Öje Toivonen är längst upp, ordförande. Och Ola Toivonens pappa längst upp där. Och den andra var för lite. Hittar ni Ralf på bilden? Längst ner till höger. Längst ner till höger. Ja, och blyg där och blundar, vet du. Solen är rakt i höger. Här är jag längst ner. Jag var liten där, men de andra är ju, de är födda 50 och 51 hela gänget. Jag är enda 52 där. Vi vann skol-DM. Fina dräkter alltså, herregud alltså. Så var det, ser du. Sen var det bandy vi skulle prata om. Ja, när jag var uppe hos Heike och pratade med gubbarna på Degerfors idrottsmuseum så hade de många synpunkter på din skridsko. Ja, det var det, för jag stod i mål ju. Jag kunde inte åka skridsko. Men det var lite halvjobbigt, för vi hade ingen suspens, så man kan skydda sig då. En hand upp och så en ner. Det var det därefter. Men jag har några urklipp faktiskt. Vi vann mot Arvika borta, målvakten 17-årige Edström, med matchvinnare, vann med 2-0. Så att, men vi tränade ju aldrig, det var ju bara spel som gällde på. Så det var aldrig något. Vi har med Leif Aronsson med på de bilderna. Jag tror Janne också är med på de bilderna. Så att, men det var en kul grej på vintern, man tränade inte hela tiden fotboll utan
Och det här var nu sticka mellan på helgerna och spela lite bandy. Men enligt Heike och grabbarna så hade du något anbud i alla fall. Vad sa du? Att du hade något anbud. Bandy? I bandy. Eller skojar de med mig? Ja, jag måste väl nog skämta om det. Nej, men vad höll man på med? Det var det, just det var det bowling. Höll jag på med en hel del. Och du spelade 8 serier. Rekordet för mig på 8 serier var 1565 poäng. Det är ungefär 192 i snitt. Det är ganska... Det är bra. Det är illa. Stenort och rak, inga jävla skruvar. Sen 15 år gammal blev det avlagsspel. Ja. Minns du av den första matchen? Ja, jag minns att jag fick ett armbåge i bröstet av målvakten. För att vi spelade mot Sundbyberg borta. Och jag fick hoppa in. Vi vann med 3-1 i alla fall. Göran Berg gjorde mål bland annat. Men det var min första match jag gjorde. Jag hade inte fyllt 16 än. Och det var ju ja, dagens superetta kan man säga. Det hette Division 2 Svealand tror jag det hette. Faktiskt. Så att när man är ju uppväxt i Degerfors. Det är bara fotboll. Tog man med händerna i Degerfors. Då sa de skulle spela handboll. Nej, det är frispark. Handboll var det inget, utan det var frispark mot de händer. Och så. Men som jag var uppväxt under den tiden, Degerfors var ju med tidigt också, men de gick ju upp. 1959 gick de upp. De kvalade klassen mot Landskrona. Gjorde de? Nej, det var inte bra. Nej, nej men de vann varsin match. Det är 2-1 var i Landskrona, eller tvärtom. 2-1 i Degerfors. Och så fick de spela upp på Råsunda avgörande matchen då. Det var 1959, jag fick inte åka med, men mamma och pappa de åkte tåg upp. Och Degerfors vinner och går upp till Allsvenskan då, 1959 då. Sen var de kvar 60 till 66. Och det var en underbar tid alltså, för Degerfors 63-lag, det var ju, de stod stora silver då. Och det publikrekordet kommer aldrig slås. De mötte Norrköping med Björn Åkvist i laget faktiskt, 1963. Det kom 21 000 till Stora Valle och det bodde 9 000 i samhället, så det är aldrig slås det rekordet. Men när man ser Stora Valle, hur 21 000 fick plats? Ja, de var nya läktare, lyft in massa jävla nya läktare. Ja, ja. Men de hade bra lag då på den tiden, det hade de sen också. Jag undrar om inte Osten hade tagit över från Sippen, så hade du Willy Sträng, Håkan Höglander och så Sven Agersson vänster och så höger här var Gunnar Aronsson. Vänster var Göran Kummerstedt, Leif Aronsson höger, Tor Grip, Lasse Heinemann, dåtidens Torbjörn Nilsson. 10 var Jan Aronsson, vänster ute var Endre Klimper och också Stig Enok. Det var ett jävla bra lag. Var du med om detta Degerfors på den tiden, Lasse? Nej. Jo, visst var jag det. Nej, men grejen var ju med både Degerfors och Helsingborg, de var ju omtyckta lag i Sverige, båda lagen. Jag tror Helsingborg kallade för mjölkkossan om man inte missminner mig. Men de åkte ut, Degerfors åkte ut 66 och Helsingborg var 68 eller vad det var. Och så tog det en jäkla tid innan de kom tillbaka. Alltså. Degerfors var 93 eller 92 eller något sånt där. Så det tog lång tid och därför fick jag aldrig spela på Olympia med Åtvidaberg för de var inte uppe. Jag mötte aldrig Blåvitt med Åtvidaberg heller för de var uppe. De vann ju 1969 vann väl Blåvitt och så åkte de över 70. Sen var de ju inte tillbaka förrän 80, långt fram i alla fall. Hur matchades du i din första år i A-laget i Degerfors? Hur mycket fick du spela? Ja, för det första var ju bara ett inhopp i Sundbyberg. Men sen andra, och 1969 så gjorde jag 7 matcher. Jag var stora rubriker, jag gjorde 2 mål på nick borta mot Brage. Och stod det 16-åring avgjorde, så att jag gjorde verkligen lite nytta då faktiskt. Jag var med och spelade seriefinalen mot Hammarby, Ronny Hellström stod i mål där. Och det var 10 000 på Valle, var seriefinal och Ronny, de företag mötte honom, de möttes vi i luften kan man säga. Så i alla fall så fick vi stryk med 2-0, så jag tror att de gick upp. Men det året 7 matcher ändå, jag gjorde i alla fall 2 eller 3, 3-4 mål kanske. Så det var inte så illa för en ja, 17-åring kan man säga. Och sen började ju din landslagskarriär rätt så tidigt där. Ja, jag började 1972. Nej, men jag tänker på juniorlandslaget. Ja, det började ju så tidigt. Men det var ju vi var på Värmland eller på läger i Halmstad. Så vi spelade ju turnering i Skottland.
Smulan var med, Bergström, Smulan och Tommy Larsson var med också faktiskt. Det hade de Malmökillar som var med då. Det gick väl inte så förbaskat bra just den turneringen, men så gjorde vi ett hyfsat ifrån oss nere i Tjeckien sen. Då hade vi en gammal hockeyspelare som sedermera, som spelade fotboll men sedermera blev en bra hockeyspelare, Matte Valdin. Spelade i BP då. Och var lika rädd om benen där som han var i hockey. Men det var jävla god på också. Nej, så J-laget gick bra. Det gick riktigt bra då. Men sen skulle man ju upp i U-landslaget också. Det hade vi väl en bra Staffan tror jag. Då var med, vi hade väl Tjeckoslovakien vi spelade mot i Växjö. Vi hade spelat bra innan där. Så vi var i kvartsfinalen och liknade. Vi hade slagit ut Italien då. Var han Bettiga var med och gjorde sådana tecken på planen egentligen. Så att vi gjorde bra då. Jag tror var Staffan eller Råd, det var någon av oss som satte straff mot Italien, var det inte? Men Egil Fredriksson var med också bland annat. Men sen åkte vi, det var Italien, sen åkte vi dit, Råsunda var det, vi åkte dit på Tjeckoslovakien, 3-1 tror jag det var. Men vi hade bra lag alltså, hur mycket IFF-are var med. Roy var med också, bland annat. Då Damma var med. Men U-landslaget var en trevlig tid, men jag hann ju debutera i A-landslaget mot Malmö, inte mot Malmö alls, utan mot Danmark i Malmö. Och då är du fortfarande Degerfors-spelare? Då är jag fortfarande Degerfors-spelare, ja. Och vi vinner med två. Bosse Larsson började slå hörde då, för han skruvade in den bak till mål. Och Roland Sandberg gjorde andra målet. Sen skulle vi tro att det stora genombrottet kom ju egentligen i U-landslaget. Var ni med när vi spelade mot Västtysklands OS-lag? Ni var nog för gammal då, Staffan kanske. Ja, vi vann i alla fall nere i Flensburg med 5-1. Och det var ju OS det året i Västtyskland. Så att jag gjorde 4 eller 5 mål. Och det kom efter debuten i U-landslaget. Det här var en match bara att jag fick vara med då i U-landslaget. Sen kom den här Sovjetunionen-matchen då som klasser vet jag också med det på någon match. Den kommer vi tillbaka till. Ja, den kommer vi tillbaka till. Är jag för tidigt eller långt framme? Ja, ja, men jag visste det. Jag är beredd att slänga manuset när som helst. Nej, ja. Det löser vi. Ja, lite mundigare jag har. Det är bra, det är så vi ska ha det. Du jagade så många klubbar. Berätta. Varför blev det Åtvidaberg? För det första beror det som tur mot mig. Benno Magnusson, vi spelade upp i juniorlandslaget. Bland annat, jag debuterade juniorlandslaget mot Frankrike förresten. Innan Ove Kinnvall avgjorde och fick guldbollen 1969. Så spelade vi ju. Men Benno och jag pratade så vid och jag sa till Benno många gånger att det är väldigt fint. Det är lika stort som Degerfors. Det är perfekt om man bor i Degerfors och flyttar dit. Men innan på lätten ramlade ner på den lilla korven där, så det tog lite tid då innan han fattade då att jag ville göra det. Så det var ju väldigt nära Karlskoga till och med. KB hade tagit hem Lasse Hängman och Tor Grip då. Lasse från USA och Tor Grip hade de tagit från AIK då. Så då. Men då vågade jag inte skriva på, för det är en mil mellan Degerfors och Karlskoga och då vågade jag inte skriva. Jag skulle få 1700 i månadslön, det var mycket pengar. Men men sen Örebro, det är nästan ännu värre. Hemma i Karlskoga och Degerfors. Så det var ju väldigt nära då vi skulle få och förhandlingarna var klart. Och så jobbade jag i järnverket på kontoret. Då ringer Lasse Spjut som var den stora värvaren i Åtvidaberg. Ringer och säger, Ralf, vi är intresserade av dig, vad säger du? Ja, så det, jag tycker det skulle vara jättekul. Men en sak skulle du veta, Lasse sa, det är så här att jag skriver på för Åtvidaberg. Eller för Örebro i eftermiddag. Nej för fan, gör inte det, så jag kommer direkt. Så ringer jag till han Bengt, vad nu heter du, broar där i alla fall. Och jag tror att han var lite hård. Hej, skitsamma. Då säger jag att hej, så jag just har på mig kläder och kommer till och åker till Degerfors. Jag måste nog fundera lite till. Vänta lite. Ja. Då ringer Lasse Spjut och han kört i dik i Laxsjöarna i november med sommardäck. Då han kört i diken och han skulle upp. Men när de väl kom så var det ju klart. Va? Jag ville ju till Åtvidaberg. Va? Sen var det väl kanske mer pengar och sånt. Det var väl inte från det här och från Trisel också. Men jag fick i alla fall, jag har nyss tagit körkort, jag fick en blå 142 som var värt till 17 000 kronor. Inte dåligt. Ja, så lönen på facit var väl inte som var jublande 900 spänn. Så fick jag möblera en tvåa på den tiden, möblera toppmodellt, kostade 12 000 kronor.
Och så hade jag en grej till och det var att jag fick äta gratis på ett ställe som heter Klinta. Då åt jag lövbiff med 5 gånger i veckan. Med persiljuslöv åt jag. Varenda jävla dag. Det ska vi höra lite om. Vi får filmen om Knallin. Och hej, mitt namn är Lars-Göran Knallin Andersson från Åtvidaberg. Jag tänkte jag skulle berätta lite hur Ralf kom till Åtvidaberg och spelade här. Han var ju inte så lång tid här, utan det här var ju på 70-talet. Det började med att Benny Magnusson, han spelade upp i juniorlandslaget och blev kompisar. Och Benny tyckte då att vi skulle värva honom, så han sa till vår storvärvare Lasse Spjut att han skulle ta kontakt med Ralf. Han fick kontakt med Ralf och då de bestämde att de skulle träffas och höra vad OFF hade att erbjuda. Vi hade en stor värvare som hette Lasse Spjut och han skulle åka upp till dem. Men han körde i diket. Så Ralf satt och väntade där och det kom ju ingen. Så han till sist tröttnade och tänkte att det här är de inte intresserade av mig längre. Men han hade ju ett avtal med Örebro sportklubb. Så han tänkte jag tar väl den istället. Men Lasse Spjut kom ju upp i snabb takt där och fick tag i och började prata om vad han hade erbjuda OFF. Och han hade ju erbjudat att han tyckte det var rätt att Ralf och då flytta till ett samhälle som han kom ifrån lika stort ungefär. Och han lovade att han skulle ordna bostad och rum och allt. Och han ordnade ju där på en bar som hette Klinta. Där han bodde på övervåningen och kunde äta på nedre botten. Han tyckte det var jättebra, så han började ju komma dit och han var ju tokig i lövbiff som de döpte om då till elefantöra. Och det åt han ju nästan varenda dag. Så den la de upp på huvudmenyn och då fick massa gäster och ungdomar som åt det här. Sen när han började att träna här i Åtvidaberg så kom han ju en vinterdag här och vi undrar ju vad det var här för en, jag och spelarna. Han var en lång, gänglig och mager kille som inte alls såg ut som någon fotbollsspelare. Och vi undrar varför de hade värvat honom. Men oj, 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 det visade sig direkt att han var underbar att spela med. Han var ju både teknisk, han var bra huvudspelare och allt det här. Och han blev lite besviken för han fick börja på mittfältet i OFF. För vi hade så bra forwards på den tiden med Ben och Roland Sandberg och allt möjligt. Men man förstod ju snart att han var så bra så han skulle flyttas upp i forwardssidan. Och då blev de i en forwardssida med Ben och Ralf och Roland. Och de blev väl en av svensk trio som blev utsedd som bäst i hela allsvenskan. Och mycket stod ju Ralf ensam för vad det är. Så att vi började gå upp till seriesystemet och ja, hamnade i sist på en guldplats. Så han var ju med och tog guld i OFF. Han var omtyckt, han blev ju utsedd till årets spelare. Han vann skytteligan i Åtvidaberg och han fick guldbollen och så vidare. Och så var det ju att hela tiden, sen blev han ju professionell. Han var ju så pass bra och alla frågade ju efter honom ute i Europa och till sist skrev han ju avtal med Eindhoven, en av klubbarna han hade. Han gick till flera klubbar senare. Men vad jag ville säga där, det var en gudabenådad spelare och gjorde så väldigt mycket för Åtvidaberg på 70-talet. Så att det är väl ungefär vad jag kan berätta om honom, hur det gick till. Jag skulle vilja hälsa till Ralf med och tala om att han var underbar här i OFF och gjorde att vi blev det laget vi blev. Ha det så bra Ralf, vi hör av oss och ses. Hej då! Mm.
Ja, det var nästan som en pappa för oss. Det var ju så. Han var den stora kramen björnen då som Kent Karlsson höll i oss. Ja, ja. Vi var lite spralliga, Magnusson och jag mellanåt. Men jag bodde inte på övervåning som man sa, för jag bodde i en tvåa då i alla fall. Så att, men det var som sant, men Lövbiffen var ju definitivt. Vi hade 125 kronor per poäng då första året. Jag tror Malmö hade 600 på poäng. Jag tror ni hade så mycket mer än vad vi hade. Men man klarar sig. Hur många lövbiffar räckte det till? Vad sa du? Hur många elefanter räckte det till? Jag fick ju gratis. Gratis? Det var inte så farligt. Nej, men Åtvidbergstriden var ju underbara, så det var fantastiskt. Och jag brukar säga så här också, att jag har spelat 5 cupfinaler och vunnit alla. Men då säger jag, men Ralf, det stämmer inte, vadå? Ni fick ett stryk med 7-0 om Malmö i Jönköping. Ja, men för fan, det säger jag. Nej, så då är det så att Roland Sandberg, jag spelar inte. Så då kan man inte säga att man förlorar en cupfinal om man inte spelar match. Om man inte var med? Nej. Men när det mot 5 andra, jag har varit med och sopat hem. En gång mot Malmö borta, då var det Puskas Ljungberg som avgjorde för oss mot Malmö. 3-2. 71. Ja. Då hade ni det här laget. Ja, jag och Ben också Puskas och Roland Sandberg och Knalin och Conny Torstensson. Sörla Degerforsare, som inte finns längre. Jan Olsson, Blomman, Conny Blacka, Torsten, eller Gustafsson och så Kent och Paulsson. Det var 71, ja. Det var 71, och det året fick ni en ny tränare som kom samtidigt som du kom dit. Sven-Agne Larsson. Vad betyder han? Mycket, för att Åtvidaberg hade haft Julie Gustafsson då, och det fick de erkänna. Jäklar, kondition hade de så. De sprang och sprang runt den här Bysjön, som det hette det, i snön och överallt. De hade kondition också, in i bomben. Så att till och med Blomman, den målvakten som var så julvänt, han kunde sova i cykelställ. Han kunde springa till och med hyfsat. Så det var ju väldigt tacksamt för Sven-Agne att komma in med sitt lättare lekande fotboll, när alla hade den fysiken som de hade, han hade byggt upp Julie. Det var ju tacksam för Sven-Agne. Så att han gjorde ett jättebra, och så mycket, mycket humor med äkta göteborgare. Så. Nej, det var en fin tid, och som sagt tacksam för Sven-Agne, men han förvaltade ju den grejen bra då, som han tog över efter Gustafsson. Jobbade de här lärarna på facit eller? Ben och han jobbade på, vad heter det då, lagret. Och gick man ner dit så sov då. Då såg man, då hade han flyttat om kriter och så, hur man ska spela. Så satt han och Benno där och jobba på laget. Om vi flyttade upp den spelaren dit och den dit, så var det vad han jobbade på laget. Jag ska spela taktiskt. Vad gjorde du på facit? Ja, då kan man fråga sig. För att jag skulle skriva ihop en massa papper, men det var olja på dem. Alltså, jag skulle sammanställa något. Och jag skrev så gott jag kunde, och skulle jag räkna ihop allt. Och efter ett halvår ungefär, så hade jag räknat ut hur mycket. Så kommer det en så sa, ja, nu är jag klar. Så. Jag känner än idag hur han tog papper så. Gick bakom hörnet så, knölade ihop och så klängde till papper. Så kändes det. Det var inte snällt. Nej, men nej, det kändes så i alla fall. Jag tycker inte jag gjorde någon jävla nytta, om man ska vara ärlig. Men, ja. Så var det. Du var värmare för att spela fotboll helt enkelt. Jo, men man kunde ha fått något vettigt. Det tycker jag. Ja, Benny och jag gick i skola sen förresten i Linköping. Och Det blir ju lite historia. Det är ingen historia, det är sann den jäveln också. När Benno kom in på kontorskurs. Nej, Benno kom in på bankkurs. Och jag sa, han har gått ut nian, det var ingen fel. Men jag gick i alla fall ur realskolan. Och jag hamnade på en kontor och distribution. Ja, så det är för jävligt. Benno efter första rasten kom Benno. Det är inte sant. Vad är det nu, sa jag till Benno. De hade 20 frågor till oss. Jag hade rätt på 3, de andra 17 och 18. Det är inte sant, så. Men vad fan, kom över i min grupp istället. Det är kanon, det är 18 tjejer och jag. Du lyfte över det med en och rikt. Så att, ja. Men där vi hade, det var en rolig. Det var liksom en dag, en tjej då. Så de var yngre än oss. Då frågade henne, fröken frågade vad vi heter och sådär. Så, ja, Annika, så var det Annika med CVK. Då frågade mig tjej, så heter du? Jätteförsiktigt. Elisabeth Jakobsson, så. Förstår du Jakobsson? Med J. Ja, det var ju klart och gjort klart. Nej, det var bara en parentes. Och det här året är 71, då vinner ni Svenska Cupen. Och ni får möta Chelsea i en
Väldigt berömd match. Vill du ta oss igenom det? Ja, det var ju fullsatt på Kopparvallen, 10 000 då. Och de hade ju rätt bra lag kan man säga, med Oskar och Webb och Bonetti i målet hade de, och McGrady och Hollins och allt vad de hette. Vi höll 0-0, de hade något ribbskott tror jag. Så det var, men vi, de var ju nästan, undrar om inte de var finalkuppmästare. Nej, men det var de. Tror jag faktiskt. Så möter vi dem borta och då gör de ju 1-0. Och Knalen som var på bild för att spela fram till Roland Sandberg som gör 1-1. Och då räknas det inte som idag, som jag tycker det är rätt. Mål på borta blir dubbelt, vadå? Det tycker jag de ändrar, jag har gjort rätt va. Men vi gjorde 1-1 och då kommer Sven Agne, hade skriket som en stucken gris. Men jag var på vänsterkant och så hörde ingen. Då kommer Göte Björkman lag och de för fan, du ska ner i mitt, du ska ta mittback nu. Så jag fick den här mittback sista 20. Och då plockade de upp Boyle och så och Webb och så Oskud. Och så jag uppe i varenda höjd. Men de, så de hade en nick i ribban av dem. Men vi klarade av 1-1 och så det var ju en jättesensation. Så tycker jag så att det var, så fick jag pris som bästa spelare då, för alla var väl pris. Ni känner ju honom, jag säger ingen namn nu, men han har flyttat tillbaka i hemmaklubben. Han var den enda som skakade huvudet. Alla andra applåderade. Så får ni räkna ut hur det kunde ha varit som gjorde så. Men det var en känsla som var enorm. Det var en av de största skrällarna, förutom Malmö då, så 79 då. Olovligt naturligtvis, men det var en av de största skrällarna mot ett sånt bra lag. Tycker jag, vi spelade bra, vi åkte ut mot Dynamo Berlin sen på Råsunda. Inberg kunde inte spela på Kopparvallen, fick vi spela på Stockholm istället. Och jag tror hade de vänt på grejerna, att vi har fått spela borta först och sen hemma på Kopparvallen, så tror jag nog att vi har haft en chans att kliva vidare. Men om de har funnits då, vi var det vore annorlunda. Sen gjorde jag åt vid när du hade slutat här ett par bra resor i Europa också, om jag minns rätt. Gjorde de? De hette väl Bayern München vid något tillfälle? Ja, då var det året. Det var då Conny Torsten som slog igenom. Ja, precis. Han gjorde det redan 72. För att Bosse Hagen, jag var mittfältare första halvåret när jag kom till Åtvid. Jag spelade vänster mittfält. Men så flyttade Ove Eklund ner till Belgien. Till Royal Antwerpen. Och då fick jag lyfta upp på vänster ytten och så in med Samber i mitten och sen Bengt Wallinder. Fick spela då. Och sen flyttade jag och det var då han gjorde debut. Bosse Augustsson hade stuckit i Haag. Och Conny Torstensson för 23 år gammal, brukar ta det som exempel, man aldrig ska ge upp. Han var 23 år då när han kom och fick ordinarie plats i Åtvid. Han debuterade sen mot Malta i Göteborg och gör mål på straffen. Dag Schipanski gjorde det också förresten. Men, och sen blev han, möter de Bayern München på hösten där och då gör han jättematcher. Och blev värvad då till Bayern München. Helt enormt alltså. Det var stort. Och han gjorde bra för oss. Han skulle kallas för cupkonde. Han gjorde väldigt mycket match. Cupmål där. Så att, ja. Var det du frågade? Jag har glömt något. Ja, jag har koll. Har du koll? Det är bra att någon har koll. Ja. 72, genombrottsåret. Ja, 72, det var, menar, det var ju som man sa det här matchen då mot Västtysklands OS-landslag. Det som gav eko var ju Sovjetunionen, matchen när vi spelade 4-4. Har vi en matchbild från den tiden? Stillbilden. En stillbild, ja. Kan du ta oss igenom den matchen? Ja, det här blir frimärke sen det här. Faktiskt. Det är sant. Var det du visade innan då? Ja, det var det. Men nej, men... Ja, det var till 3-4-4. Och vi pratade Staffan, jag förut. Han gjorde faktiskt mål. Shevchenko, så vad heter han? Nej, Blochin. Gjorde ett mål, bland annat. Och den nästan kan ni, får ni tjäna pengar på. Vem gjorde, jag gjorde tre mål på huvudet, alla tre. Och vem gjorde fjärde målet? Är det någon som har någon koll på det? Jajamensan, bra. Bra, bra. Sten Pålsson. Och jag tror inte det var på Nick. Pålle gjorde det, ja. Nej, men det var en otrolig match. Men efter den här matchen då, så skulle jag och Roland Sandberg åka hem med tåget. Och då var jag magsjuk på kvällen så att jag...
Jag var tvungen att åka in till inflationskliniken dagen efter i Linköping och blev liggandes där i en vecka och då vände serien. Vi ledde Allsvenskan och då bytte de ÖIS och Norrköping tror jag. Nej, det kan inte vara. Mötte ÖIS och Halmstad och fick stryk i båda matcher och vi tappade ledningen. Och så gjorde jag comeback då efter min magsjuka. Jag hade gått ner, jag var ju tunn innan. Jag gick ner ändå 3 kilo till kanske på den jävla skiten. Ja. Men i alla fall så säger Sven Agne till mig, Ralf, nu är det så här. Du behöver inte jobba någonting häråt. Det är säkert så, nej sånt. Men det var härligt att jag slapp att göra det. Så vi spelar mot Norrköping hemma i derby, 10 000 full på Kopparvallen. Och vi vinner med 4-1, jag sätter alla 4. Och mot Norrköping. Det är värt en applåd. Men alltså den hösten, alltså jag bara säger det. Alltså jag kunde nicka från mitten, jag gick in. Helt otroligt alltså. Så jag gjorde 8 mål på 4 landskamper och blev kallad Mr. Nixon. Man kan man köpa då? Nicka in 7 och nicka 8 i ribba och slog in returen, så okej. Men sen gjorde jag, på våren gjorde jag 11 matcher i Åtvidaberg och gjorde 2 mål. Och på hösten gjorde jag 9 matcher och 14 mål, alltså det var helt otroligt. Allt bara gick in i jäkla flyt också. Men det var ju skönt, jag delade skytteliga med Roland Sandberg och Ivan Allsvenskan. Vi stryk sista matchen och AIK borta, men då hade vi redan säkrat seger hemma mot Gais för 5-2 och matchvinnare. Det var en lite oväntad då, Kaggen Fransén. Leif Kaggen Fransén. Men det var skönt. Om vi tittar på nästa bild så är det en av dina morgonsmotståndare. Till klasser det var. Han står där bakom eller? Han står i bakgrunden. Ja. Jag vet inte vem den andra är, men nej. Men här är Robert Karlsson. Det är Robert Karlsson. Ja, vi hade våra dueller, men jag kommer ju fortfarande ihåg. Han erkänner ju aldrig det skulle du veta. Nå, Klasse är Mikko. Ja, nu, hallå. Hörna. Första stolpen, vi gör hemma match på Lovin mot Dunas Grova. Då lägger han armarna så över mina aktar och trycker mig rakt ner i banken. Och så dömer de straff och det erkänner han inte än idag. Så det är helt roligt alltså. Den här snälla mannen som han nu utger sig för att vara. Va? Han, var ju, han hade lite respekt för mig, det vågar han nog erkänna. Men han kom alltid så här, Klasse, idag, vi tar det lite lugnt va? Det gäller vad taktiken är. Och sen den här Sovjetmatchen där du hängde dit 3 stycken va? Jag är inte med på bilden men jag hänger bakom va? Men du hoppar högre. Men det är så roligt, jag har sett en bild. För att när jag nickade in ett av de här målen, då går du bakom när jag nickade och då gör du så här. Man sitter bollen där så nickar du till bollen. Man måste lära sig. Nej, jag har det sett på bilden. Det är sant, Klass. Det var jävla kul. Alltså. Men det var inte du som var till Leif Målberg och Christer som började möta. Ja, det är bara en dum fråga. Så är långt efter ska man inte ställa sådana frågor. Tack. Ja. Jag tror det i alla fall. Och 72 vinner du guldbollen. Den yngste som har vunnit, tror jag. Någonsin. Jag har ingen koll på det, men det är det nog. Det tror jag nog. Nej, det var, jag tycker nog, om man ska säga så, tycker jag nog det var rättvist. Bravo. Jag tycker att gör man 8 mål på 4 landskamper och vinner skyttegöra på 16 plus stycken så tycker jag nog faktiskt det var rättvist. Jag tyckte det. Och sen vann du 74 också. Ja, men då var det mer orättvist tänkte jag säga. Men det var i alla fall mycket tuffare. Det måste vara ett målfoto på mig och Ronny Hellström. Alltså det, men 72 kunde det åka, men 74 kunde ha varit vem som helst. Så. Ron gjorde en kanoninsats. Jag gjorde ju 4 mål också, så det, ja, jämförde med det, jag vet inte. Kommer ni ihåg vem som var 73? Malmöpåg. Bosse Larsson. Ja, guldbollen, ja. Han vann skytteligan 63. Bosse ihop med Lasse Hängman. Med 17 mål gjorde han bara. Jag säger för det, många sa så här att 10 Nisse Lidon, det är klart. Det skulle aldrig fungera. 10 Bosse Larsson, absolut. Ja, det funkar. Han kunde spela med en år som det här var för jävla bra. Det är den bästa svenska fotbollsspelare jag spelar med någonsin. Tack.
Sen redan i september skriver du på för PSV, och vi kommer tillbaka till PSV, men du måste berätta om den här väldigt speciella historien. Det tycker du? Jag tycker det. Ja, jag hade ju sällskap med min Ingela då, min första fru då. För då var det så här att jag såg upp mig på Facit. För jag skulle rycka in i den militära på A1 i Linköping. Och kommer in där och tänkte, vad jävla konstigt. Alltså, det brukar rycka in en massa folk. Jag var bara ensam där. Jag tänkte, vad är det här för något? Va? Så kom fram till han med fånjunkarna när han satt på grund. Ja, ska du det? Ja, visst. Jag tittade på pappret. Så. Jag var inne alltså den 1 augusti, var det 72. Det är gött du tidigt, sa han. Vad då? Jag får läsa. Ja, är det 1 augusti? Nej, 8 januari 73. Nej, så bra. Och så hade jag sagt upp mig på Facit också. Så att journalisterna undrar ju lite grann då. Men skulle inte du in i militär? Ja, men det vet jag, jävla militärmyndigheterna som vi kallt. De vet inte till jävla. Då fick jag bara möbelhus i Valdemarsvik i ett halvår. Faktiskt. Inte dåligt. Nej. Det är ganska bra faktiskt. Men det är otroligt, jag fick flytta fram kontraktet också. Det gällde ju från januari då istället. Det var bra för mig sen det. För i och med att jag började januari så gick kontraktet 2,5 år gick ut mitt i säsongen när vi hade vunnit ligan och cupen. Så det var en jävla fördel för mig på det sättet, kan man säga. Så att ja. Ibland löser allting sig. Ja, ibland lönar det sig med dem över. Varför blev det PSV egentligen? Så alltså, du måste ha haft många anbud på den här tiden. Ja, jag hade fått en del anbud, men det var ändå det hade Björn Nordqvist där redan. Och det påverkade en del, tycker jag. Har man en landsman där som kan prata med honom och så det var ingen tvekan egentligen då. Jag skulle få rätt så omgående, gjorde jag. Och den som höll på, det var väl Gerard Skriver som hade hand om Kvick på den tiden, han var agentur i Kungälv. Det var han då som fixade hela, men det som var med och skrev på under, det var ju ordföranden i klubben, Lars Hallgren då. Så det var, nej, det var ingen tvekan och som sagt, då säger jag PSV är Sveriges, eller världens bästa korpgäng. Det heter ju Philips, va? På sport får vi. Så det är korpgäng, vad ni vet. Det var från ett korpgäng till ett annat, från Facit till Philips. Ja, men Facit var på vägen ner efter den där Chelsea-matchen 71. Då började det jävlas med Facit. Började bli säga upp folk och sånt där. För de hade ju bra samarbete med bland annat Facit. De hade mycket i Brasilien. När Brasilien låg på läger i Åtvidaberg 1966, när de skulle spela VM i England, då var de uppe där och tränade. För Facit hade bra kontakter med och Brasilien, och med affärskontakter då. Då hade du Garinsa på höger ute. Då spelade han mot en som hette Bosse Olsson. Som de hittade honom på läktaren efter 3 anfall. Han var helt... Eller du har skit i det förkommet. Så att det... Ja. Då närmar vi oss VM 74 och VM-kvalet 74. Inför VM 74 som vi är på 73 fortfarande. Sverige spelar 2 matcher utan dig, Ralf. Sen kommer du in mot Sverige Malta. Japp. 7-0 i Malmö. Dagge Szczepanski debut, Conny Torsson debut, gör varsitt mål på straff. Och jag gör 1-0 efter 3 minuter, vi gör 3 på skallen. Och det var ändå hyfsat med 15 000 på läktaren, men alltså vi hade ju nästan blivit uträknade. Faktiskt, stryk ner i Österrike och oavgjort mot Ungern hemma. Så vi var nästan uträknade, det var ingen som trodde på oss där. Men så gör vi då de här 7-0 då, och sen... Ja, sen blir det den här... Ungern-matchen då som är ganska svettig. Vi var helt utspelade när det stod 3 då. Vi har en film på det faktiskt. Nej, vi var helt utspelade när det blev 3-3. Ja. Men, i tehát Larsson kapus most már kigulíthatja jobbra a labdát. Egy támadás megint a svédek részéről, Sandbergnél a labda, Beivel, Eklund, egyedül, Mejel és gól. Ez bizony Eklund fejéről becsúszott a bal kapuka mellett a hálóba. Bicskei, a magyar csapat kapusa mérgében veri a földet. Nézzük csak még egyszer. Ott van a labda, a bal kapuka töve mellett a hálóba. Jag måste säga att det är det viktigaste målet jag har gjort. Och visserligen har jag avgjort i holländska cupen i förlängning och sånt vidare. Men det här är definitivt det viktigaste.
Men du vill bli utbytt innan detta händer? Ja, för att jag var skadad i en sträck mot Hammarby, tror jag till och med här en gång. Så var vi väl i Köpenhamn då innan det här med respektive då. Och så var vi kommit ner dit, och, men jag var tveksam att starta, men jag startade i alla fall. Men så var vi utspelade och slog in i bomberna. En grej kommer jag ihåg när vi gör 1-0 målet. Kindvall och jag och Roland Sandberg, och då hörde de chatta, vi kunde inte ungerska va, men de chattade som attan, så jag säger till Roland och inte fan om de ska ställa oss offside nu. Så vi gick med hemåt och gick, så vi var till rena allihopa, och till slut sätter ju Kindvall den i tak tror jag. Men jo, jag ville bli utbytt jo. Men det sägs, jag säger inte, att fader Birger, farsan Sandberg, och ett snackar rätt mycket. Han hade väl suttit på läktaren och låg under med 3-3 och var helt utspelade. Att han var på väg ner till bänken då. Och skulle väl antagligen gnälla på något. Så OB ser det i ögonvrån och säger det. Titta framåt nu grabbar, för då kommer farsan Birger här. Kommer han. Titta framåt. Och därför dröjde bytet då. Så att då kommer det här inlägget från Gran då. Som jag nickade in till 3-3. Sen blir det byte omgående. Och vem kommer in istället för mig? Conny slaktade han under, tror jag. Han kom in istället för mig. Och jag gick in och la mig i omklädningsrummet och körde fingrar i öronen, så sjöng jag, för det var ju 80 000. Så var det någon som tog mig i armen och tittade. Det var Arne Hegerfors som kom in och sa att det var klart 3-3. Så det var ju helt otroligt. Vi var helt utspelade. Svesse är ju jävla bra mål till Sven Gunnar i målet där. Alltså. Men sen skulle vi ju ner till Malta, det var jag, visst. Skulle vi ställa skorna där, trodde man. Aj, aj. Och så var ju helt otroligt. Vi tränade på det här, och så tänkte jag, fan, det var inte så jäkla farlig grusbanan. Det var ju ungefär som hemma i Sverige. Ja, dagen efter matchen skulle börja, inte ett gruskorn. De hade sladdat bort varenda grus som låg på planen. Och tro så har de nära att publiken var till extas, för att Ronny gjorde en bra vändning, slog undan bollen, så ramlade den över armen på Ronny. Då var de ju galna, publiken, och ville ha straff då. Och så gör vi då, till slut, vi ska vinna med 2 måls skillnad. Och fick avbryta matchen. Och vi gick in i omklädningsrummet. Och då så var OB får hjärnsläpp. För att jag tycker att han måste ju se vilka som kan spela när det är sånt underlag. Då tar han ut Ove Kindvall istället för att ta ut Ove Gran då. För Oves teknik passar inte på det här underlaget. Men vet man har kvar Ove Kindvall. Och mycket riktigt så, jag ska inte skylla på, men han, ett jättebra inlägg kom till mig. Jag skulle ha precis att känna när den sitter alltså. Då kommer han till lilla flint där och tursade över där mitt huvud. Så jag kunde inte annars, jag nickade in 3-1 och det var klart. Och det var Björn och Nordqvist var ju lagkapten, och han fattade, när matchen var till fan också, och vi åkte hit. Men Björn, för fasen, det är omspel. Det var omspel då. Då gick vi från cement till snö på 14 dagar alltså, i Gelsenkirchen. Ja, när vi började med en svart och vit boll. Men i och med att de hade bara skrapat rätt, eller linjerna. Men han hade slagit snön kvar. Och då var efter ett tag så dröjde och bytte de ut den. Så vi började med orange boll. För vi kunde se hålljäveln. Och så Bosse sätter en straff och Sandberg sätter en. Och så gör de ett va. Men alltså jag vet inte hur mycket jag gör. Jag vet att jag skrapade på båda sidorna. Glidade var ju så skare va. Så byxorna satt ganska tajt när man duschade för. Jag fast klistrade på såren där. Men alltså vilken skön seger. Ja, det var så underbart och så det var ett underbart VM 74, men hela vägen dit var också fantastiskt. Staffan, du fick du var med i 3-3 matchen också. Det var din andra landskamp eller? Ja. Vilket ordningsnummer den här, det har ingen ordning om. Men jag kommer ihåg, förutom att vi var utspelade väldigt mycket, så var det ju extremt varmt. Det var ju kring midsommar så att säga. Det var väl en 40-45 grader i den grytan nere i Budapest. Men jag kommer ihåg det målet Ralf gör. Och springer, man ser bilen springer bakom målet ut bort på löparbanan någonstans. Många av våra spelare springer med. Men jag och Nordqvist står längst bak och Björn frågar mig. Staffan, ska du inte springa och gratulera? Det ska jag min själ inte göra. Det var fruktansvärt. Så vi stod där och vilade oss de sista minuterna. Det var kanske bra för slutminuterna. Ja, det är lite roligt just det där, du kunde ju fråga då. Jag tar Stim på som gjorde målet 4-4. Det är samma här, vem kommer in istället för mig? Det är inte många som kan Conny Slaktan Andersson. Alltså. Så ni kan tjäna pengar på det om ni frågar. Jag bodde ju med Conny. Okej. Okay. Och ja, på den tiden så, vi drack en pilsner bland efteråt.
Och Conny höll på hela natten och berättade hur avgörande hans inhopp hade varit. Han kommer från IFK Malmö till Malmö. Det är inte många som har gjort. En historia är så att det var Benke Lantz, Dagens Nyheter, han som hade snordroppe som hände på näslippen. Hon hela tiden. Han hade, det var Birger Bur och hövdingen Erik Persson. Han hade ställt en fråga om det. Ni kan ha hört det, men inte alla. Han hade sagt till Erik och Birger Bure, vilka som har spelat samma vecka för IFK Malmö, Malmö FF. De säker igenom alla från 1920 upp igen. Nej, vi kan inte säga. Och säga, Limhamns Brass Band. Och sen kommer vi då fram till ett klassiskt svenskt fotbollsmål som vi ska se här. Ja, det var, om man tittar på de två målen så det är mer skicklighet än mot Uruguay, för jag lägger ner kroppen precis i rätt vinkel och trycker. Och då hade det gått 15 sekunder och andra. Och jag tror det, kan säga, Bulgarien ledde, eller skitsamma, men Holland ledde mot något, då visste vi inte det här. Då kommer Bosse fram till mig när vi är rätt och sätter pannan med mig och säger att de ligger under, alltså vilket verkar vara på, nej de var skitsamma, de ligger i alla fall under, så vinner vi så är vi klara, så gjorde det 3-0 till slut. Men det här tyska målet var ju, det var Bosse som slog frisparken där förresten, och Schwarzenberg gick upp två gånger och nickade. Så att det gick inte till slut. Bosse var skadad också, tyvärr. Det betyder ju mycket. Vi tappade Bosse i halvlek. Ja, vi gjorde det. Ja. Och då är jag tveksam om man är skadad, alltså det ska inte på det här skit. Men det var ju inte, alltså Bosse Larsson, jag står till Bovi nu. Bosse Larsson, hur kan du tro att Bosse Larsson viker ner sig i en match mot Västtyskland i stort fel? Ja, alltså, då sa jag inte mer. Nej, men jag menar att Bosse skulle aldrig vika ner sig överhuvudtaget. Alltså. Så det var att man hade... Tror att han inte var skadad? Han trodde inte, jag var ju med på dopingkontroll efter, jag och Björn. Så vi satt ju där i bussen och åkte hem i Mörsö Glabbars var det. Ja. Då kom antydan där, då tog det hus i helvete i mig, skulle du veta. Bosse lägger sig där, vik ju aldrig ner. Ja, det är helt omöjligt. Jag tycker det. Ja. Men det var ju dopingprov på den tiden. Och i början när jag var med, då fick man bara dricka vatten. Eller bara vatten och vatten. Man fick ju dricka, för det var ju så jävla varmt. Så fick ju dricka mycket vatten som helst. Till slut kom de på då att vi fick dricka öl. Så att killarna med benen i kors så här. Nu ska vi kissa. Roland Grip, vi kallar för Roland Kissinger. Han kom hem. De är inte halvpackade när han kom hem då. Han tar en till av fem. Så att det var, nej men det var underbart. Men som sagt 4-2 vart det. Och deras fyra mål så tog jag nästan 300 stolpe in. Plus att det är sista en straff. Inga idrott. Så fäller in i straffområdet så det blir straff till 4-2 i slutet. Va? Då hade vi ändå gjort, det ledde med två, så gjorde vi Sandberg 2-2, så vi skakade om dem ordentligt.
Och jag har en bild hemma där jag, alltså, så glad såg man inte ofta, men bäcken bara förstår så är. Och jublar på 3-2. Grabowski tror jag det är som trycker in 3-2. Ja, mycket. Ja, jag kommer ihåg en andra hyfsat. Den går fan inte. Det är bra. Fråga inte vad som hände i föregående. Hur bra landslag hade vi 74 i VM? Ja. Jag tycker att jättebra landslag. Jag tycker att vi hade lite mer flytt på den senaste, så har vi spelat som 94 och vi spelade om 3 pris. Kan du vika upp micken lite mot... Okej. Du sa micken, va? Hoppas det hörs lite bättre nu. Jag mumlar för mycket kanske. När jag sen tittar på landskamp på 75-76, så gör du 2 landskamp på 76 bara. Är du skadad då eller? Ja, jag skadade i PS. Vi gick ut i 76, ja. Jag skadade 76, jag skadade i PS. Ja. Så att jag gör inte många landskamp. Jag vet inte om jag gör någon mot Jugoslavien eller... Jag vet inte. Jag var skadad då och jag flyttade hem då 77 från PS, eftersom det har du väl skrivit upp. Jag hade anbud, ska ni veta. För de var ett hyfsade lag, men ska jag ta det? Eller har ja, vi kommer till det. Ja. Vi ska fortsätta på landskampsbiten eller inte till. Så är det Svein Gröndahl 77. Ja. Vad säger du om det? Heter han Svin? Nej, Sveinsson, okej. Okay. Grejen var ju att jag hade ju kommit tillbaka till Blåvitt då och gjort en riktigt bra match. Jag slog AIK bort med 6-3 och jag gjort 3 och spelade fram till 3. Så jag var ju lite på gång. Men så kommer de norska journalisterna. Det var redan avgjort, vi var klara för VM 78 när vi mötte Norge i Ullevål. Då säger de norska journalisterna till mig, Ralf, det är så här, du möter en som heter Sven Gröndahl, han har 3 gula kort. De 3 senaste matcherna, vad säger de om det? Ja, bara en tuff och hård så är det inga problem. Så det är bara okej. Okay, så kommer det en boll vid mittlinjen ungefär. Och när man är så fort som en rygg, då spänner man ju så alltid. Tills man klart till bollen och släpper det. Och sen slappnar man av. Då kommer en tackling väldigt sent. Bakifrån så. Och den huggen så går ju ledbandet i knät. Och det var ju, jag vet att GT var nere och skulle skriva. Hade han varit att hälsa på honom där uppe, så han skrev någon lapp, förlåt Ralf Edström, men inte så här. Jag skiter för det. Han visste ju innan han var ful och så gör han en sån idiotgrej. Och jag menar, så kommer man komma hem och läka ihop och försöka göra bra för honom, så han var med några matcher. Men sen så var ju den säsongen, det var ju halva säsongen för jag. Sen skulle jag ju göra 78, skulle jag ju... Vi var mot Emma mot Landskrona med 2-1. Jo, men så klass. Med Blåvitt alltså. Jag gjorde mål faktiskt. Men det var ingen större match. Men det var då, du vet, de här skridskobanan som var på Ullevi. Den var markerad. Vi såg, det var ingen gräs där. Det var det när de hade kört skridskor. Så man hade inte lagt in någon jävla gräs. Det är konstigt. Så Marta. Nej, men i alla fall blev man med 2-1. Då skulle vi möta AIK borta i andra. Och jag jobbade på ICA då. Då hetsade jag dem. Nu jävlar ska ni få se på grejer. Så nu är vi jäklar. För vi fick kritik efter den här matchen. Jag menar, 2 poäng efter första matchen, det är inte så jävla tråkigt. Så jag gör ju 1-0 på nick då, och sen ska 191 cm resten göra en brassespark eller bicykleta, så alltså det gick inte så bra. Jag landade på armen, så slog jag i den, så armbågen gick ur ner. Och det är bland det ondaste jag haft. De fick göra in mig till sjukhuset. Då skulle de rycka rätt det hela, men det gjorde så jäkla ont som man höll emot. Så de fick tvungen att söva mig till slut för att få rätt armbågen. Och det var ju, man var ju inte i världens form eller psykologiskt nere i botten nästan. Men jag var med i VM 78, han tog med mig som 22 man då. Men jag spelade nästan med Mitella alltså. Det skulle jag springa. Och tyvärr så tog jag Kent Olssons plats, tror jag. Jag tror Kent hade fått den 22 man. Så att det här med att läka ihop och komma hem, det gick inte alls. En dag var det knät och sen kom armbågen. Men det var ett liv efter det också. Det var lite lustigt, för vi hade ett norskt par som kom hit igår. Eller förra veckan? Nej, igår. Och så ser de bilden av Ralf Edström. Så säger de, Svein Gröndalen, sparka ner honom. Men så berättar de en historia till. Det är, när Svein Gröndalen skulle spela en VM-kvalmatch så skulle han ut och jogga i skogen. Och springer på en älg. Så att han blev så skadad att han får lämna återbud i VM-kvalmatchen. Älgen alltså.
Älgen drog bägge korsbanden. Ja, jag hörde det också. Det var tvungen en älg till det. Alltså. Men det kan jag trösta dig att han är brun för två saker. Ni hade sparkat ner dig att han sprungit på en älg. Men, du har ett bättre CV. Ja, något tycker jag nog i alla fall. Nej, men jag vet ju det att det är många norrmän som var irriterade på det. Men Sväng Mathisen som var en underbar med kille och fotbollsspelare. Som inte finns med oss längre, men han sa ju det också. Att det funkar inte riktigt för honom, sa han. Så att, jag hade många norrmän som tyckte också att det var för jävligt det han gjorde helt enkelt. Innan vi går in på klubbkarriären i Holland, så Roland, du har mött Ralf ett antal gånger. Och spelat både med och mot honom. Och vad är det? Ja. Ta det som är lämpligt nu. Ja, men piece of cake. Nej, men vad ska jag säga? Alla visste vi ju Ralfs styrkor. Men det hjälpte ju liksom inte, va? Många gånger. Ibland är det sådär, va? Men vi försökte ju gardera oss att hur vi skulle försvara oss och vi ställde upp på olika sätt och sånt där. Men alltså, möter man riktigt bra spelare så är det jättesvårt. Hur man än garderar sig och man hjälps åt och den ena hoppar upp med Ralf och den andra skulle plocka smulorna bakom och sånt där. Va? Men med de här egenskaperna så är det svårt. Va? Det är, alltså, du kan försvara. Vi var ju ofta ganska väl organiserade. Och vi visste hur vi skulle göra, men ibland räcker inte det heller. Va? Och Ralf är ju, med hans exceptionella egenskaper så var det ju svårt. Va? Tack. Har du någon bild till av Ralf, Staffan? Har du någon bild till av Ralf som medspelare? Nej, men alltså han, i min värld så har han en exceptionell gåva. Han har ju en knyck i nacken, brukar jag säga. Och det har jag sett med. Jag har en far, Börje, som också var, om man säger, nickspecialist. Och han hade samma gåva. Alltså, om man kastar upp bollen rakt upp i luften så är det rätt så svårt när det kommer att få fart på den. Om man möter en boll hårt i ett inlägg och man springer på den så blir det en kraft tillbaka. Men Ralf hade också den här förmågan. Han kunde hoppa upp i luften och sedan få ett bra tillslag på den knyken. Och det är en egenskap som jag tycker är gudagåva. Det gäller ju att hänga kvar också. Vi hade en Degerfors, Benny Wehr, rätt uppe. Han har jävla spänstad, men det värsta är att han hade hoppat upp, då var inte bollen där. Utan han var på väg ner, då kom bolljäveln. Men då hjälper det ju inte, va? Man hoppar rätt. Va? Så det gäller att kunna hänga kvar lite extra. Det påverkar naturligtvis. Så. Sen, man glömmer gärna att Ralf var fantastisk huvudspelare, men han hade också duktiga fötter. Får man inte glömma. Vi kommer att se ett par exempel på det lite senare här. Så det kommer en målkavalkad. Jag var ju mittfältare, värva som mittfältare, det fick jag brukar säga det ibland, titta inte bara på huvudet utan titta på andra delar av kroppen också. Vänsterfoten var jag, så att, ja, så var det. Under din tid i PSV, peakade din karriär då? Är det, ja, din bästa period? Ja, jag tycker det är lite synd att inte de matcherna visats på TV. Här i Sverige, det skulle varit kul, som det är idag, när man kan titta på allt så gott som. Ja, men det gjorde väl det, måste jag väl säga. Alltså, ska man säga då, de som dominerade Europa-fotbollen i början på 70-talet var ju Feyenoord som vann med Ove Kindvall och avgjorde borta mot Celtic 70. Så vann ju Ajax 3 år igår. Så säger många som är Ralf, du spelar ju inte i de här toppligorna. Men så, toppligorna, och tittar man på vilka som dominerar fotbollen, det var ju Holland då. Fan var engelsmännen då, det var inte något sådär, spanjor, italienare, nej. Så jag menar, man spelar ändå en toppliga, det måste man säga. Men alltså, det är lite kul, det är inte bara min förtjänst. Men de värva Kärkåsbröderna från Tvente, bland annat. 1973, 74, 75 och så vidare, då vände det hela, det hade bara varit PSV och Feyenoord. PSV och Feyenoord, nej, Feyenoord och Ajax, Feyenoord och Ajax. Och då vände allting, då vände, helt plötsligt var PSV med varenda mål. Och med och slog som tittade ut två titlar två cup. Plus att de vann 77 vann de i UEFA-cupen också, men då hade jag flyttat hem och Torbjörn Nilsson också. Så men jag menar, säg inte då till Italien, men varför gick det inte till Italien? Men Italien stängde ju. För de hade för dåligt landslag. Då vi kan inte ha varje position spelfördelare avslutade, det var utlänningar. Så vi stänger det, och då Roger Magnusson skulle skrev på. Men spelade bara själva någon enstaka match där nere. För han fick vara med i Europa-cupmatch, men inte spela ligan.
Och vad hände då? Ja, det är klart, man kan ju inte gå till Italien. I England var det inte många svenskar heller. Alltså. Så man var inte i de här topp och Spanien. Då hade jag anbud visserligen ifrån. Men det var så det var. Alltså. Så, men holländska ligan var enormt stark. Faktiskt. Och i PSV är du enormt stor. Jag har under de här veckorna och månaderna jag har arbetat med detta varit mycket i kontakt med PSV. Och de har ställt upp i målkavalkarsen från din tid i PSV. Men du har också en hälsning från en annan PSV-spelare här. Hello, Kester. You asked me to tell you something about the time that Ralf and I was playing together by PSV Eindhoven. Ralf was a very good forward. He was tall, he was not so fast, but he was fast in his head, and he had a good technique. But even so, he was a team player. He thought always on the team and not only on himself. But even so, he was a friend of me. Even so, private, we were together. We talk together, we eat together, and sometimes we drink even so together. I was even so in Sweden by him in Gothenburg, and now we had a good time together. And even so when he call, then we have fun on our telephone. I hope that I can do a little bit for the celebration from Ralf, and I hope to see him soon and to be together with our families. I think Ralf was special in his mind for living, but even so to have fun with the people around him. I have liked it, and it was a good time together. I hope this is enough for you, and you can make something from this video for you, and even so for Ralf. I hope to hear something in the future from both. Greetings. Det var Hupp Tyve som var mittback. Han tog över när Björn Åkvist flyttade hem till Sverige. Så kom han ifrån Fortuna Sittard upp och tog platsen där och gjorde jättebra. Plus att han har tränare i många stora klubbar. Men en mycket sympatiskare. Inte bara för att han såg här utan en bra pojke. Faktiskt. Det där begreppet totalfotboll förekom i Holland då. Var det något som ni också liksom praktiserade i ert sätt att spela? Nej, jag vet inte. Men det var ju Ajax-snacket där att de kom upp. Ytterbackarna med Subir och Kroll och även Hultsoff. De kom upp med mycket folk, även försvararna var på anfall. Så att, men den som var arkitekten bakom det var ju Johan Cruyff. En av världens bästa fotbollsspelare tycker jag. Han försvann då efter halvåret jag spelade. Han stack ner till Barcelona. Jordan. Och då tappade jag naturligtvis chefen, men de hade ju ändå bra spelare med Neskens och Röp och allt vad de heter. Så att, men totalfotboll, jag vet inte, så titta på dagen så är det Barcelonas tiki-taka-tok eller vad fan det heter. Och det är bara, det är bättre att ställa målen på långlinjerna. Vi spelar bara i Sigbet, vet du det? Det är så olika, men de spelar väldigt bra fotboll, Ajax, ingen tvekan. Ingen Danielsson var ju det bland annat då. Och med och vann Europacupen ett av de här åren då, tror jag. Så att, men... Sen åter till Göteborg 77-79. Varför valde du att återvända till Sverige? Jag hade anbud från Anderlechten. Jag såg mig till min dåvarande fru. Jag skulle förhandla om ett årskontrakt och skulle jag få 150 000 gulden netto. Signing fee som man skriver på så man får det. Men då säger jag till Ingela,
Det var en ungersk agent. Alla agenter var ungrare, känns det så. Jag vet inte om det kändes så i alla fall. Men i alla fall så säger jag till Ingela så här. Vi betalar, säger vi 250 000 gulden. Och är det så då säger det, ja då det är det bara att skriva på direkt. Det är ingen tvekan så. Så pratade med han, chefen där i Van der Stock, tror jag till och med rätt. Ja, då sa han, det är 150 var det snack om. Jag ska ha 250 eller? Ja, men du får ju en tredjedel av övergångssumman som PSV. Ja, men det är ju kontrakt mellan mig och PSV. Det är ju inte mellan mig och oss. Ja, då blir det 1 miljon guld när jag skulle få 330 000 guld. Och plus 150, skitbra egentligen. Men jag begärde 100 000 guld. Och då sa de, nej, det går inte. Nej, då åker vi hem. Så gjorde vi det. Och så hade Bergman, eller Blåvitt var nära då. Men då fick jag ett samtal från Bayern München. Det sista jag fick. Ja, eller sista Blåvitt. Jag fick ett samtal från dem. Och, men då hade vi redan packat ner och skulle hem. Så då tackade jag nej till Bayern München. Det är lätt att säga att det var fel. Det vet man aldrig. Egentligen kanske man skulle ha skrivit på för allt. Men med de pengarna så var det enorma pengar. Alltså det är ingenting mot idag, men det var jäkligt mycket pengar på den tiden. Väldigt mycket pengar. Så lite om åren i Blåvitt har du pratat om. Du åker ut i Europa igen 79-81. Och där får du en tränare som du har någonstans beskrivit som den bästa du någonsin har. Det var Herr Stappel. Stappel. Men grejen är att jag hade spelat då på mittfältet. Jag visste att Stappel skulle komma och titta mig istället för Standard Lev, så han skulle titta på mig. Då hade jag spelat mittfältet i två matcher för Glenn Holm och skadad. Då skulle vi möta Malmö FF borta. Och då visste jag att Stappel var på läktaren. Så jag svarade till Svennis då, det var ju 79, kan inte jag spela där framme nu, för nu har jag spelat på mittfält och han är och tittar på deras tränare. Ja, det är lugnt, Glenn är tillbaka, så det blir du och Torbjörn Nilsson på topp. Och jag gör 1-0 ganska tidigt på Janne, det är en nicklobb som jag nickar in på honom, 1-0, det var nere på Malmö stad. Så gör jag 2-0 eller Torbjörn, men i alla fall 3-0 står det, när jag går ut, en 10 minuter, en kvart kvar. Och då tänkte jag så, jag köper dem inte ut och köper dem aldrig, tänkte jag. Jag har gjort 2 mål, spelat fram till, det var väl lättan om inte. Så det var ju ingen tvekan, utan det var ju att skriva på då, så jag kunde flytta ner till Lers då. Men att det är skillnad på klubb, alltså PSV var ju hur proffsigt som helst och kanon. Bra träningsmöjligheter och allting. Kan man säga det, för det första regnade 10 månader av 12. För då är Ardennerna där, släppte ner varenda jävla mål som kom det mängda hela tiden. Och dåliga träningsförhållande. Så att det var skillnad, men det gick bra. Vi vann när tvåa i ligan och vi vann ändå kuppen andra året. Och gick hyfsat till i kuppen. Vi slog Dynamo, kan vi se vilka det är, så vilka rester blir det. Vi spelade hemma oavgjort 1-1 och så spelade vi borta och då ringde Björn Borg och då var han och Mariana nere i Bukarest då. Och frågade, skulle de biljärna? Det får jag ändå. Så. Men det är en av de få gångerna jag varit med om, alltså vi spelade oavgjort hemma och ligger under med 1-0 borta. Får en utvisad, Theo Pohl. Jag gör 1-1 mål, en som heter Fordäcker gör 2-1 mål. Sen går jag ner även där som jag gjorde innan landskampen när jag spelade mittback. Och vi klarade ut dem här med 2-1 alltså. Helt makalöst. Det var ändå hyfsat till åttondelsfinal och liknande. Men den belgiska tidningen fattar noll. Det stod i tidningen. Ralf Edström var väldigt fram. Väldigt, väldigt bra första 60-65 minuterna. Man fattar inte personen fråga att jag spelar mittback sist. Nej, det försvann i klutet. Ja, men det är kul att man kan vända en sån match. Björn, jag träffade honom i Lers. Och han ställde upp. Vi spelade en turnering där. Han och Vita Skrulaitis och en amerikan till. Och var och tittade på det. Och sen var jag på, efter så gick vi på bankett då. Nej, jag kan inte gå med dit. Jag hade vita träskor, jeans och hängslen hade jag. Vi sympa med dig som både vita så blev vi. Åh, för fan kom. Ni sätter inte på oss någon verkvärdig. Så jag satt där och alla var uppklädda, klippt och grejer. Jag satt med vita träskor. Alltså, men Björn var så himla hygglig. Dagen efter så frågade man om man kunde komma ner då och hälsa på killarna på jorden.
Så de fick autografer utav Björn och det tyckte jag var jävligt bra gjort. Men våra reservmål åkte ju typiskt honom. Han sa, du kan få min autograf också om du vill, så. Jag tror inte det var så jävla aktuellt direkt. Det var ju lite humor i alla fall. Lers var, det var okej alltså. Men som sagt, det blir ju, nu tar jag ett steg förut. Men alltså, att då, ta klivet från Lers till Monaco. Alltså klimatmässigt, hallå. Det var två barn hade vi och Ingela gjorde. Det är lite skillnad att komma ner till Monaco och det är vädret och skatteklimat och vanligt klimat och hela skiten. Så är det bra. Nu missar vi målkavalkaden från Lers. PSV. Ja, PSV. Han kommer här. Kommer det en liten film från Standard Liège också. Napoli borta. Due a uno. Non è stato sufficiente quel gol che vale dopo tre volte. Ecco l'azione con cui Riedel va in vantaggio. Sigur Vinson ha vinto un gol fallo con Agostinelli. Anzi, Edström ha vinto quel fallo. Vuoi spela mittfältet här? Alfred Riedel. Nej, bara tillfälligt. Alfred Riedel heter han i Österrike. Han gjorde målet här. Och jag skrev väldigt mycket om det här. Att jag hade gjort Lodram den passningen, men så jävla märkvärdigt var det. Men det var precis som att slå in en öppet mål, han måste göra något själv. Men det var, det skrev jag mycket om det i Belgien, faktiskt. Du hade en speciell målgest så här, va? Inte som idag då du sliter av sig alla kläderna. Nej, men alltså, många tror men det jag drev med om 1974 när jag gjorde målet mot Västtyskland. Jag sa att jag vågade inte ta ut steg för att få skita på mig. Men det var inte riktigt så, men jag vet inte, det var dålig i magen innan. Men den kommer egentligen från 1968. Friidrott. Carlos. Smith och John Carlos. Ja, så det kommer därifrån, det är inte det att jag var dass i magen. Sen kommer du till Monaco, vi ska se en liten film där också, tar jag. Ja, det är... Just den fina vikningen där. Den där. Ja. Snygg. Det är Barberis Schweiz, tror jag, som ringer in där. Det kommer nästan en bicyklet här, så här. Det är Ralf som spelar fram med väggen med ryggen mot här. Ser ni det bättre? Den kortaste spelare på plan, Barberis, som nickar in.
Men det var också en bra liga i Frankrike. Den ansågs ju inte heller så himla bra, men det var en massa profiler där då. Ja, herregud, alltså, jag bara säger det att det är en sån jättesensation att vi vinner första året där nere. För det första började med att jag spelade på mittfältet. Och då är nere och pratar om så här Frankrike. Högerytterna nummer 7, center 9 och 11 av vänsterytter. 10 är spelfördelare på mitten. 8 är både defensiv och offensiv. 6 är defensiv. 5 är med mittback. Så de diskuterar så. Då säger han till mig att jag ska spela 10-rollen. Ja, herregud, tänker jag. Ja, i mittfält då. Spela första matchen hemma mot Sochaux. Jag tror det var 40 grader. Jag trodde jag skulle dö. Jävlar vad varmt det var. Jag skulle spela på mittfältet. Varför då? Jo, de hade värvat en kille som heter Erik Pekot, en så mycket sympatisk kille från Nantes. Och då hade presidenten värvat honom som center. Tränaren hade värvat mig som center, ja. Då fick han ju spela center naturligtvis, jag fick spela på mittfältet då. Men sen var det skadad Erik, och de försökte ändå tussa ihop oss journalisterna eftersom vi skulle spela på samma plats, men vi kom jättebra överens. Men så var han skadad och då åkte de på en riktig smär mot Dundee hemma var det väl, i kuppen var det väl. Så skulle vi spela borta mot dem och då fick jag kliva upp och spela. Det här vi vinner med 2-1, men det hjälpte inte något. Men jag gör båda målen i alla fall. Och då hade jag nog en absolut vackraste bordstång jag haft i hela mitt liv, tror jag. För det var Grace Kelly som hade bordstång. Oj! Det är illa. De kom dit och tittade på matchen och så hade de bara sagt att jag var inte så bra på franska. Så hon frågade om hon kunde sitta bredvid henne. Det var otroligt vackert. Och tyvärr så året efter så körde hon ihjäl sig. I den mest serpentinvägarna nerifrån Latourby. Och ingen får reda på henne idag. Jag tror ändå det kan vara så att det var... Stefanie var väl 15 år då hon övningskörde. Och körde rakt över stupan. Men i alla fall i den matchen så gjorde jag mål. Och sen var jag kvar där framme helt enkelt. Jag gjorde 16 mål den säsongen. Och vi vinner ligan. Det är ju jättesensation. Ni ska få höra varför. Valberis gör 1-0 mål. Vi möter Strasbourg hemma i sista matchen. Och vi märker då att de har nog ringt dit Saint-Étienne för att säga att de ska hålla igen lite. Så de börjar maska direkt för 0-0. Och då var Saint-Étienne tvungen att vinna med 6-målsskillnad, eller 5-målsskillnad. Och de möter Metz Saint-Étienne som är det försvarsstarkaste lag i hela ligan. Vi märker med en gång att Strasbourg, de har fått en samtal för det var ett jäkla mygel. Men Barberis Schweizer mår han gömma 1-0 på 73-delen och liknande. Vad värre är ju att Metz då, som är det försvarsstarkaste laget i hela ligan, de får stycke borta mot Saint-Étienne med 8-2. Ja, jag bara säger det. Det är ju inte sant. Man tror inte det är sant. 8-2 alltså. Så vi vinner ligan och det är jättesensation för att det var 81-82 och ni kommer väl ihåg vilka lag fransmännen hade i VM 82. Saint-Étienne hade Platini, Batiston, Jean Vion, Johnny Rep bland annat. Men det var ännu värre med Bordeaux. Tigana, Gires, Tresor. Ja, de hade sådana lag. Alltså. Och vi hade ju, schweizarna, vi hade ju några 19-åringar som varit jävligt bra sen. Amoros bland annat. Men att vi tar hem ligan, det är det. Otrolig sensation. Helt otroligt. Och den glädjen, han var med, prins Albert var med och firade efter. Så att, nej, det var en höjdare. Alltså, det var den absolut största sensationen och de titlarna jag varit med och kunnat vinna. Och den alltså, ingen tvekan. Och där då så någonstans avslutar du ju din karriär. Örgryte blev det sen, men det blev inget av det. Du hade skadorna med dig. Alltså det var inte 7 december 82 så spelade vi borta mot Lans. På läktaren sitter en skadad Teitur Tordarsson som spelade i Lans då. Så han kunde inte vara med och spela match. Men han kom in efter en duell med målvakten och det var absolut inget oschysst. Det var bara sådana här smäll som kunde hända. Jag landade konstigt, jag vet inte vad jag gjorde. Sen började jag på att jogga för jag tänkte att jag skulle försöka. Det är något som inte stämmer. Va? Och grejen var ju det att de kunde, fortsätter man att springa på korsbandet, då försvinner korsbandet. Då får du sätta lite konstgjort, som Tommy Svensson hade, men han hade nylon i sitt knä. Men jag gjorde inte det, och så skulle jag opereras mitt i Saint-Étienne, 50 mil från Monaco. Då ringde jag till Janne Ekstrand, som var landslagsläkare då. Han var på vinprovning på tjuren, eller vad fan han var, i alla fall i... Skitsamma. Men då säger han,
Alltså jag klarar inte av mentalt ligga 50 mil ifrån Monaco och ingen kan komma och hälsa på mig. Kan inte du fick? Vi kom in på onsdag, så det var en måndag där. Så tisdag tog jag ju flyget upp och sen opererade de mig då på onsdagen. Och, men jag försökte komma tillbaka till Örgs, men det gick inte tyvärr. Utan tiden rann iväg och man mentalt orkar man inte heller. Bob Houghton var tränare i Örgs då förresten. Så jag hade kontrakt, det var skrivet så att när jag gör första matchen skulle jag få ut pengarna. Så jag sa ju till Bob någon gång, släng in mig 5 minuter så hela vi. Men det var inte så. Så att jag var lagledare ett år i Örgs. Sen började jag radiosporten 83 gjorde jag och höll på det i drygt 30 år. Och det blir nästa program med Ralf Edström när vi pratar radiosporten. Att den här avslutas i fotbollskarriären, men vi ska avsluta det hela med en hälsning till från en av dina bröder. Jag har inga bröder. Jag har två bröder. Kärko för dem. Jag vill. Dear Ralph, first of all, I hope you are very well and in good health. This is a well-deserved tribute to the great player Ralph Edström. You were the player who was the cherry on top for PSV in 1973. Great to play with such a world-class striker for years. Besides being a fantastic player, you are a very amiable person for all of us. Lots of fun doing training sessions and Europe away games. Rijvers rebuilt our PSV team in 1973 around Van der Kuijlen, Edström and the Twin Brothers, and successfully won the 2 Dutch championships and the cup. PSV was back on top in the Netherlands, and he started an extremely successful period in Europe. Ralf, I wish you all the best, and should you be in the Netherlands with PSV, again, I would like to invite you to our Legend Lounge, because then you will certainly be a great legend. Thanks for the great years. Your friend Willy. Jag var 2 tvillingbröder de här och jag skulle förhandla nytt kontrakt med PSV. Det här var Willy, det var den lite trevligare pojken av de två. René var inte så mycket fel på henne, men när jag satt där och skulle förhandla det och sa jag kommer inte att stanna i PSV så länge vi René van der Kerkhoff och spelar i den här klubben. Så det är bara så, så här. Han sprang över 10-7 på 100 och han sprang så jävla snabbt. Jag slet som för att komma in i straffområdet. Så sköt han i sidnätet varenda jävla gång. Det blev vansinnigt på sånt. Så att nej, det roliga med PSV, den är sann den här. Alltså, det är ingen fräga. Det är att Helsingborg spelar där nere på PSV faktiskt. Det är Europacupen, den gick upp. Det är några här som var med. Ja, det vet jag inte. Jag vet inte. I alla fall så var det ju så att då var det hon som höll och visade runt stadion. Så hade hon med sig 2 holländska killar, journalister, som visade runt då. På olika stadion och så där. Och så har du... Ralf Edström har ett eget rum med. Det var jag också, var det veteran. Ronaldo och Romario. Det heter Romario-rummet och Ronaldo-rummet. Och så är det som faktiskt heter Ralf Edström. Då frågar de, vad är det? Då säger jag, det är damtoaletten. Så. Hon skrattar gott i alla fall. Nej, men det har jag. Det är rätt fantastiskt. Vi har lyssnat på Ralf Edström. Ett stort, stort tack. Nu, men jag kan ta en sann historia, måste ni höra. Benno Magnusson är min bästa kompis. Vi jobbade ihop, han kom över från Västervik och började jobba ihop med handikappsponsring som jag höll på med i 34 år. Och Benno, du vet ni, han är ganska ivrig kan man lugnt säga när han hetsar till sig. Så han kom in till mig, knackade på dörren. Ralf, vet du vad? Nej, ingen aning så. Jag ska vara med fångarna på fortet. Åh fan, så en kille, eller en av dvärgarna sjuk. Jag fick ju igen det några år senare, för då var de besökt mig, vi var opererade, vad nu för operation. Men jag fick ju igen det nästan. Då sitter jag sitter med ryggen åt där, de kommer in på besök, och Benno mitt emot mig sitter. Och när kommer in en ny svensk kille och säger till honom, Benno Magnusson, sa du? Ja, och sen
Är du här och hälsar på din pappa? Det är ju fan lite bra alltså. Var det bra nu? Tack så mycket, man. Ja, hej på dig. Är du här nere? Vad fan, du fattar jag också. Jag lägger dem här. Tack så mycket för att ni kom. Fotbollsmuseet hälsa till Ralf Edström. Ha det gött i Helsingborg, men du skulle att vara här istället. Det här det händer. Tjena det Nixon. Det är Degerfors som gäller. Hej då. Ja, ni grabbar. Här håller vi på att göra ordningen Ralf Edströmväg. Det blir roligt för dig, Ralf. Och Kurt och Sven-Olof har fått äran att välja vad som ska vara på väggen. Så blir det fel, då vet du vilka du ska skylla på. Kan aldrig bli fel. Nej. Kommer du ihåg när du var här? Standard Liège. Vad ska vi ta nu då? Tycker ni att vi ska ha den här väggen? Den är på väggen. Nej. Vad säger du om Argentina 78? Ja, du. Gjorde han några mål då? Det ser du vad du kan. Det vet jag inte. Nej, men vi ville bara liksom skicka en liten hälsning till både er helsingborgare och dig, Ralf. Du vet att du är alltid välkommen till museet. Eller hur? Ja. Ja, absolut.